Jaha, där är ni. Hej. Ni som såg Ringsyttefilmen minns att jag stod på den här platsen när vi började och när vi slutade. Och nu står jag väl vänd åt det hållet där vi slutade Ringsyttefilmen. För nu så ska vi inbjuda er till en vandring i Åshyttan. Den rote, som man sa förr i tiden, som tar vid efter Ringsyttan. Och där ska vi göra besök i några av de små byarna som finns inom den här roten. Så jag ber att få hälsa er alla hjärtligt välkomna till våran vandring som tager sin början nu. Välkomna ska ni vara. Ja, kommer du ihåg den här stenen, Åke? Ja då, här har man suttit och ätit många smörgåsar och druckit många kvarter mjölk. Ja. För det här, det var ju sommarplatsen som vi hade. Annars så satt vi ju inne i korridoren och åt vår medhavda massa. Ja. Och när det var sommar och varmt och det vädret tillät, då satt vi här ute. Ja, och det här var ju nästan en tävling, vem som skulle hinna och sitta på den. Visst var det. Och man kan ju tänka sig, tänk om den här stenen kunde berätta. Ja, herregud. Det var mycket. För den har ju funnits naturligtvis så länge skolan har funnits. Ja, men den var ju då var den väl 1,5 meter högre det här. Ja, jo, det var den på den. Så det, ja, för det här, det här har den ju fyllt ut. Måste alltihop. Ha fyllts ut på något sätt. Och det har ju skett en del förändringar vid skolan här också genom åren. Ja, det har ju skett enorma förändringar nu de sista åren bara. Ja. Men om man tittar på skolan som den är nu. Som den ser ut här, va. Från början så fanns inte den där högra delen. Nej, det gjorde den. Utan den var avfimpad här. Och skolan byggdes 1878. Nej, nu protesterar jag, för 1874 då kom det upp förslag om att bygga den. Men då skulle de ut och tigga pengar, bland annat ut och Stribergsbolaget. För det kostar för mycket annars, det skulle kosta 8 000. Och så dröjde det fram till 77 innan den blev byggd. Mm-hmm. Så 4 år tog det. Och då hade Stribergs gruvbolag och Per-Olof Svensson, som hade marker här ute, de hade skänkt tomten. Det är 1,5 tunnland var det som de skänkte att bygga skolan på. Och då ska ni veta att det fanns 174 stycken elever, skolpliktiga. Ja, pliktiga var de ju inte, men det var ju barn i skolåldern. Och utav dem var det 27. Som tillhörde, ska vi säga, familjer som hade anställning i gruvbolaget. Resten, det var barn ifrån trakten här. Men roten går ju ända bort till Marstrandshagen. Det heter ju Skofttorp, eller Skofthyttan, Åshyttan, skolrote det här. Men 15,5%, det var vad Stribergs gruvbolags arbetarbarn stod med. Men ändå så betalade de och skänkte det här. Det är för att de var väldigt måna om sina anställdas utbildning. Ja. Barnens utbildning. Men det var då det. Det var då det. Ja. Och nu är det väl mycket barn i den här skolan igen. För nu går ju även Ringshyttans. Ja, nu har det vänt. Barn här ja. Nere. Nu har det vänt på sig. Nu har Ringshyttan fått stryka på foten alltså. Och för oss. Då var det, när den här byggdes, då stod Ringshyttan för fiolerna så att säga. Ja. Men så där är ju utvecklingen. Ja, jo, det har ju blivit det. Och när vi gick här, då var det, jag vill minnas när jag gick då, jag gick
tre år efter dig. Ja, du började 39, va? Ja, jag började 39. Ja. Då tror jag vi var 17 elever här. Ja, vi var väl inte så där förfärligt många mer. I den klassen som jag gick, vi var ju 4 stycken bara. Ja, och när jag började ute 39 här, då var jag ensam i första klass. Var du det? Ja. Ja du, det var lite folk här, så hade lite barn. Ja, och att, 2 i andra. Ja. För det fanns ju en hel, ja inte många, men det var en del som valde Gyttorp före den här skolan. Ja. Och likadant de som bodde då i Marstrandshagen, de kunde ju välja Nora. Ja. Så de gick ju där. Så att den här skolan, den har ju varit på tapeten att lägga ner många, många år. Det vet jag när man pratade om nära nog varje år när jag gick här att den skulle läggas ner. Men som tur var så fick den fortsätta. Ja. Och de hade ju 2 stycken lärare, en i småskolan och en då i storskolan. Ja, och det var ju så också att från första början här när det byggdes så var ju småskolan kvar. Ja, det var den. På lite längre, ja. Längre där, bort här. Det var ju den här delen som blev småskola och slöjdlokal. Va? Ja. Och sen blev det då bostad åt lärarinnan. Ja. Och den andra delen här, där var, den var då klasserna 1-6. Eller 3-6. Va? Och sen lärarbostad. Ja. Och en som väl blev något av en trotjänarinna här i skolan, det var väl Agda Johansson. Ja, det var det. Jag tror hon hade så gott som hela sin lärargärning. Ja, det hade hon. Det var den första platsen hon hade och hon var här tills dess att hon avgick. Och det roliga var, det stod ett reportage om henne då i tidningen där hon avgick. Hon hade inte varit sjuk och frånvarande en enda timme förrän den dagen hon avgick. Då var hon så sjuk så då kunde hon inte vara med. Nej, det är ju också en ödesskickelse. Ja, det är det. Jo då, man minns nog henne som en, ibland med fasa. Ja, jo, hon var, men hon hade ju ord om sig. Det tror jag också, att hon var otroligt duktig. Hon var duktig lärarinna, det var hon. Och det var ju det där, hon hade ju en enorm pli på ungarna och... Ja, vi löd ju allt vad hon sa att vi skulle göra. Man var lite elak kan man säga, man vågade väl inte annat. Nej, det gjorde ni väl inte för att hämnden var djur. Ja, fast jag ska säga, jag hade inte så farligt ont av henne ändå. Nej, det hade inte jag heller. Men det fanns ju de som hon var på så gott som dagligen och stundligen. Vet. Ja. Och bland annat då den Ingvar Sundström då som bodde här nere. Ja, ja. Och sen var det ju då Seth Karlsson var ju lärare här och sen kom ju Erik Valdemar hette han. Wilhelm. Ja, Erik Wilhelm Pettersson. Ja. Erik V. Pettersson. Ja. Och han var ju här under rätt många år också. Ja, det var han. Han, när jag började här då 36 så var han ju lärare här. Och ja. Där, ja, han slutade väl någon gång. Det måste ju ha varit... Det har varit på 50 eller 60, ja. Jag var här på hans sista examen. Och det var väl han, och sen avgick Stribe då också, tror jag, samma år i Ringsyttan. Och sen kom, var det ju Granberg som kom hit. Och en lärarinna som var rätt länge också, vi tänkte på småskolan, var ju Ingegärd Molinsky. Jobbade här under rätt många. Ja, hon var långt där för min tid. Ja. Men det där huset, det är kvar sen den tiden då när vi gick i skolan. Ja. Ja. För att det där var V7 då och så vidare. Han hade kol att elda med. Så det fanns ett litet kolförråd där. Men så var det ved också. Ja. Och så var ju bekvämlighetsinrättningarna. Det stämmer bra. Den var på baksidan för pojkar. Ja. Ja, och på framsidan för flickor. Ja. Men det var inte vägg ända upp till taket så han kunde kasta snöboll över det där. Ja. Och ibland var det fel för att även då fröken Agda Pettersson, eller Johansson, kunde sitta där inne och få en snöboll i huvudet. Vet du, det var ju inte så roligt. Nej. Och det fick man ju utföra. Jo visst, det fick man ju. Och så minns du, låg det en ishög här ute. Ja. De hade isskåp. Ja, en isdös här. Ja, låg i sågspånshög.
Och på skolgården här så lekte man och hade allehanda aktiviteter. Ja, verkligen. Och vi spelade brännboll och det hände väl inte allt för sällan heller att någon iven kastade bollträet när de sprang iväg och det gick en fönsterruta. Ja, mig slog de över nosen med ett bollträ så att det sprack helt. Ja. Det var inte så roligt. Nej. Men vi hade mycket aktiviteter här. Den där spireabusken som står där nere, den fanns även på våran tid. Och den har man väl fått ovett för att vi var i. Så var man med i trädgården och odlade där nere och plockade äpplen. Och jag vet på vind här uppe, så ovan, det var ju en hel vind där som var oinredd. Va? Ja. Men där hade då magistern, där hade han sitt upplag av vinterfrukt. Ja. Och där fick man gå och ställa varje äpple på flugan som man sa. Den där. Där skulle de stå och svettas. Ja. Och det gjorde att det spred sig en sån här syrlig doft av äpplen i hela skolan. Ja, det gjorde det. Kommer du ihåg det? Ja, det kommer jag ihåg. Och likadant när man gick in till honom i lägenheten så kände man den där doften. Det luktade äpplen. Ja. Och, så när jag känner den där doften nu så då associerar det direkt till Ås skola. Ja, och det var mycket fruktträd som fanns där på baksidan. Och Lucia, då var det kaffe. Ja, då bjöd Pettersson på kaffe. Ja, visst. Och där smusslas då vem som skulle vara Lucia och kära någon. Vet, och det skulle vara någon flicka med ljust lockigt hår. Och ingen som tänkte på att det var en jungfru från Syrakusa. Nej. Som väl förmodligen var mörk. Ja, det var hon säkerligen, vet du. Men nej då, det här skulle det vara en. Och det var då Petterssons fru som fick sköta det där. Ja. Och det var det släkten i lyserna här, det var så stämningsfullt. Så ja, det är fina minnen. Ja, och det var hon som alltid fick spela orgel på examen också. Ja. För Erik, Pettersson han spelat med pekfinger bara. Han kunde bara ge ton när vi sjöng. Pekfingersvals. Ja, vi skulle kunna stå här i flera dagar och berätta minnen. Det var slöjdlokal på den här delen. Ja, det var det. Och då hade vi Nils Johansson och jag hade gjort en sån här kista. Väldigt fin, va? Och den där skulle vi måla till examen. Ja. Och då fick vi tillåtelse av Pettersson att vara där efter skolans slut och måla, om vi skötte oss riktigt. Ja. Ja, det var ju bra. Men då hände det. Han skulle ha sin kista i engelskt rött och jag skulle ha min i dalablått. Och för att inte spilla då och förstöra hyvelbänkar så har vi lagt ut ett papper. Och så spelade han färg på det där och så satte han näven i den där färgklicken. Och när han tog bort då skärpte burken över den där hyvelbänken och ner på golvet. Och vi fick då in till Pettersson här och tala om att det har hänt en liten olycka. Och då var det vilket elände. Och det gick bara, det var väl bara en halvtimme. Då skärpte jag ur min burk. Och jag var här på en examen flera år efteråt. Och då är jag in och titta. Och banne mig var det inte en röd och blå hyvelbänk som stod där inne. Det var kvar en del. Ja. Men då förstår du, då tog det eld i honom. Ja. Men vi fick inte något handgripligt straff. Nej. Men vi fick ett riktigt ovett. Det var ju på den tiden det satt långt inne hos Pettersson, men blev han arg, då blev han ordentligt arg. Långsint var han också. Blev han arg på första timmen, då gick hela dagen. En minut kvar. Ja, men på det stora hela så upplevde jag honom som en snäll och godmodig man. Duktig lärare. Ja, det var mycket det. Mycket duktig lärare. Ja, då har vi fått lite minnen om skolan i Ås då, som vi minns den. Ja, ytterst, alltså exteriört så här, så är den ju precis likadan som den var då. Ja, finns inget förändring. Ja, det vi ser här, det är en bit norrut på Sandvallsvägen. Det är den gamla småskolan i
ås. Och den är ju här betydligt omändrad från den tid när den tjänstgjorde som skola. Vilket framgår utav den bild som vi ser här. Ja, nu står jag vid den så kallade Sigga-gården. Där Sigge-gården kan man säga. Och där bodde en gång på världen Harald och Anna Sigge, deras son Ingvar. Och Anna Sigge, hon kom ifrån Åsyttegården. Var då syster till Harald Eriksson som ju brukade Åsyttan då. Och sen någon gång omkring 40, måste det vara kanske något tidigare, vi kan säga omkring 40, så kom den här gården i Nils Libergs ägo. Och där fanns då en arrendator boende här på gården som hette Gustafsson. Det minns jag från min barndomstid. Och så småningom så kom ju gården att lämna Liberg. Och sen vet jag inte så mycket om gårdens öde. Men jag står här nu tillsammans med nuvarande ägare som ni får presentera er själva. Ja, Thomas Asplund. Och Ann-Sofie Asplund. Ja. Och ni har bott här som du sa i, vad var det, nio år har vi bott här. Mm. Ja. Och vi tog ju över efter familjen Axelsson. Axelsson, ja. Ja. Och bodde här. Och de hade väl bott här då kanske i 20 år innan oss skulle jag tro. Mm. Ja, kan det vara de som kom efter? Nej, det var ytterligare någon familj från Örebro, va? Sådär, som hade det bara som sommarhus. Mm. Ja. Ja, det var sommarhus. Ja. Så innan familjen Axelsson, eller när de kom hit, så var det väldigt nedgånget. Ja. Så att de har gjort ett väldigt stort jobb med det här, för att rösta upp det. Ja. Och vi försöker väl... Ni har fortsatt? Försöker hålla det, ja. Eller var det så bra, ska vara. Eller var det så bra när ni kom så att ni... Ja, det finns ju alltid att göra på det. Jo, det gör det ju, men ni behöver inte göra något sådana där... Det var bara att flytta in i alla fall, ja. Kan vi säga. Ja. Mm. Sen har vi väl fortsatt att underhålla så gott man kan. Det måste ju underhållas. Precis. De här är järnskorstenarna. Ja. Mm, kronorna på taket. Kronorna, ja. Har ni... Nej, det var familjen Axelsson, alltså, det var Axelsson som letade rätt på dem. För det fanns väl inte tidigare, tror jag. Nej, inte på något gammalt flygfoto som vi har i vår ägo. Och jag har en bild på gården här ifrån den här boken om Gods och gårdar, typ sånt där. Den heter från 39. Och där är det inte heller de här. Nej. Så det har kommit till sen. Ja. Och var kom ni ifrån när ni flyttade hit? Närmast kom vi väl inte från Nora, men innan dess så kom vi väl från Stockholm. Ja. Vi flyttade hit till Nora för 15 år sedan. Ja. Var det väl. Lämnade storstaden. Ja, åh, vad skönt. Kom hit. Ja. Och trivs bra. Ja, väldigt bra. Fantastiskt. Ja. Och kissekatten har ni här som sällskap. Ja, det är bara att... Önskar er lycka till i framtiden. Ja, tack. Hoppas att ni kommer att bo kvar här. Det ska vi försöka. Så länge vi orkar så ska vi väl försöka. Ja. Ha det så bra. Ja, tack. Ja, tidigare här i Ås så fanns det ju djur på nästan varenda gård här i södra Ås. Och det drevs jordbruk. Idag så finns det bara ett aktivt jordbruk kvar. Och det är då Pia Fritsson som driver det här tillsammans med, vad är han heter i förnamn? Thomas Lundström. Och du brukar ju en gård då som din farfars far har brukat, din farfar, din far och så är du, och det kanske har varit i släkten före det. Ja, det har jag ingen riktig koll på hur långt tillbaka det är. Nej. Det är ju flera generationer i alla fall. Ja. Och
du tog över det här då efter Martin, din pappa. Och vad var det som fick dig att bli bonde? Ja, det har väl varit med så länge jag har minnas att jag skulle ta över det här. Ja, det var bestämt att det var du som skulle bli regera på nämndemansgården i Ås. Det var ingen annan som var intresserad. Ingen som ville ha det. Nej. Och sen är det ju då något, skulle jag vilja säga här unikt, att ni håller på med mjölkproduktion. För det är väl, ja det är inte ovanligt, ja, men... Det är inte så många kvar i kommunen, det är min. Och just här på en sån plats att syssla med mjölk, som man ju anser vara mindre och mindre lönsamt, ja, vad jag förstår. Det är det ju. Det är väl en tidsfråga, ja, hur länge vi kommer att hålla på. Men jag undrar om inte det var din pappa Martin som vid något tillfälle sa det att en bondgård utan djur, det är en död gård. Ja. Och det är därför du det är väl så. Har djuren kvar. Här är det inte så mycket annat. Det är ju inga spannmålsmarker här. Så nej, så. Nej. Ska man hålla på så måste man nästan ha djur. Ja. Och så har ni hästar också. Ja. Ja. Och det är väl det som har blivit mer och mer, ja, de djuren som finns. Det som kommer. Ja. Över. Ja, men ni har då mjölkdjur och jag såg en kalv där borta. Ni har en och annan. Ja, precis. Men ni har inga slaktdjur och sånt där? Nej, det blir väl ett par tjurar kanske. Ja, som det är ju inte någon större skala. Mm. Och så är det då, ja ni odlar ju också spannmål. För eget behov. För eget behov, ja. Och du trivs med det här jobbet? Ja. Ja, det är ju fritt. Det är ju fritt. Ja, visst. Att vara bonde. Och djuren ser välmående ut. Och jag gick förbi och tittade här. Det är de här väldigt stora djur. Ja. Så det är det högmjölkande. Ja. En speciell ras det här. Nej, det är vanliga. Ja. De har så stora djur. De har så stora djur. Det är inte så farligt ändå. Nej. Nej, jag fäste mig vid den gången jag gick förbi här. Ja, ja. Det var väl vad vi har. Och han springer med kameran här. Fångar djuren. Det är väl i stort vad vi hade tänkt oss. Tack ska du ha. Ja, nu står jag här i solskenet och blåsten vid Smekullen. Det som vi ju oftast här i Ås har benämnt vara som kullen. Och här ligger det då två utav de så kallade Per Albin-husen. De här som byggdes för familjer som, och av familjer som hade många barn. Och det finns några hundra meter härifrån ytterligare ett sånt här Per Albin-hus. Och en som har bott i det här huset som vi har närmast oss här i hela sitt liv, det är Claes Göran Jansson. Och du är, Claes, du är alltså född här i? Mm, 45. Ja. Och du är en utav de få som väl bor kvar i byn här. Jo, det har blivit så. Ja, jo, det blir ju på det sättet. Och det var din far då, Harry Jansson, som byggde det här. Ja, det var det. Så påbörjades 36. Ja. Och var färdigt. Ja, det var nog färdigt 37. 37 då, ja. Ja. Och det andra huset där borta, det var Alf Karlsson. Ja. De byggde det. Mm. Och jag tänker på det här. Säger man fortfarande Claes på kullen om dig? Eller? Ja, det tror jag. Eller Claes på kul? Klassiker kallar man det. Ja, eller på kullen. Nej. Och sen är det ju märkligt med byn här, som du har upplevt den, att du
från 45, ja, när började du minnas när du var 3 år gammal, ja, ungefär? Ja. Och omgivningen här ser ju nästan likadan ut. Ja, det gör det. Det har inte ändrat sig så mycket. Nej, det har väl försvunnit. Det stod ju en lada någonstans där nere. Och sen har det väl... Östens lucka är borta. Ja, så har det ju byggt till. Ja. Jo. Och här bodde du då med några... Du kom ju rätt sent i syskonskaran. Ja. Du är väl något utav ett sladdbarn. Ja. Men var det några utav dina syskon som bodde kvar hemma här när du var? Ja, det var det väl. Alice och... Ja. Men det var när jag var liten. Ja. Det var själv sen. Ja. Och Siv var väl också? Ja, Siv, ja. Ja. Med här. Ja. Och du har trivts att bo här? Ja, visst. Här är det. Ja, ja det är det. Ja, det ligger ju inte ojämnt. Nej, det är, det är väl det att det blåser för mig. Ja, ja, det är på vintern. Jo, det är väl det driver i riktigt. Ja, jo. Där nere är det väl det som är värst. Det kan ju vara lite besvärligt. Ja, det kan vara lite besvärligt. Ja, men annars är det ingen mygg eller? Nej, men det är desto skönare på sommaren ja. Att bo här. Ja, hit. Ja, och... Men, ja, du har... Du tar dig fram på moped, ja. Ja, jag åker moped. Ja, och det kan ju vara skönt. Åker moped i 45 år, ja. Nästa år. Ja, då har vi pratat lite med Claes och fått reda på lite grann om Smekullen. Ska vi ropa hit Åke? Åke Örlén. Vi talade om här då, det var ju Harry Jansson då som bodde där, så sa vi Alf Karlsson. Ja. Och du sa någonting om här förut att han var en ivrig sparkåkare. Ja, han var sparkåkare. Han fick sparken. Nej, det fick han inte. Han jobbade som mottagare uppe i Laven i Striberg. Och sen åkte han då, eller gick, gjorde han ju varje dag härifrån och dit upp. Och det var ju inte nästgårds. Framförallt då skulle han ta sig upp för linjen, den där smala vägen och brant och eländigt. Och när vi frågade honom då på vintern och så där, hur tog du dig hit egentligen? Ja, jag åkte stötting, sa han. Och han åkte på den där sparken så länge det fanns en snöflis kvar. Han kunde åka på en meden nära nog bara. Men det var ju hjälp, naturligtvis. Ja. Jo, det var det. Och han var idog, jag vet aldrig att han var hemma någonting, utan han jobbade varje dag. Ja. Varje dag. Vad segt det gick för? Ja, det var det på dem, verkligen segt. Om man säger att idag så talar de om att folk bara är sjukskrivna. Nej, det var inte frågan. Men så var det inte på den tiden. Nej, de kunde ju helt enkelt inte på grund av förtjänsterna. Då skulle de ju ha dött och svält. Ja. Ja, vi ackompanjeras här utav kajor som flyger här. Och det är ett evigt chapter. Ja, då har vi talat lite grann om Smekullen. Om du vänder häråt. Ja. Per Albinhusen. Och Per Albinhusen, ja. Som väl ingick i det Per Albinsonska folkhemmet. Ja, det var ju hans... att de skulle kunna ha en torva som försörjde dem. Ja. Det gjorde ju inte det här, det var ju för litet. Ja. Det bidrog ju till försörjningen. Det var det ju. Jag vet inte vad Harry och de hade 2 kor. Ja, vi ska höra Claes. Det hade vi inte, jag var 8 år slutade vi med. Ja, hur många? 2 kor va? Ja, 2, 3. 3 ibland. Ja, och grisar och höns och häst hade vi. Vi hade egen häst. Ja. Ja, den köpte Martin sen. Ja. När han började med. Ja. Tog ju vete fritt då. Så det är lite granna jord också till det här då. Det är det här. Det här. Ja. Och sen ner till bäcken där. Och sen ner till dike. Ja. 2 hektar. Var det 2 hektar? Ja. 4 eller 4 tunnland. Ja. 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 Men så var det lite skog. Och sen, ja, det är lika mycket. Det är det. Mm. Ja. Ja. Så har ni kräftland här i Bäcken? Ja, är ni. Jag var ju mycket tillsammans med Sixten. Ja,
Han gick ju året före mig i skolan. Ja. Vi hade snickarbo här inne. Ja. Ja, han var duktig att snickra. Ja. Då var jag nere hos honom där och jävlar vilka grejer vi planerade att göra. Ja, det gjorde det. Var aldrig nog av. Och på den tiden fanns det ju också kräfter. Ja. Det gjorde det. Oj. Det vet jag ju där uppe där vi bodde att det bara på den där lilla biten. Ja. Hur är det nu? Det finns, finns väl ingenting? Det var vart pest då förut då. Ja. Jag vet inte, jag har inte provat någon. De kom tillbaka ett tag men sen försvann de väl. Jag vet inte. Jag tror vinkeln tog dem. Eller de Ja. Det är möjligt att det finns lite uppströms bäcken. Ja, jag vet inte hur det är jag fått. Det sägs ju, du vet, pesten slår ju aldrig ut ett helt bestånd utan det blir ju alltid någon kvar. Ja. Och det påstås att det ska kunna finnas gräns. Men det är ju ingen som vill tala om det. Nej. Då är det ju strax föremål för kufisk. Startslut igen. Nej, nu talar vi kräfter här så man blir riktigt, riktigt sugen. Ja, då ska du ha tack, Claes. Ja, tack. Sköt om smekull. Ja. Det var här som Allan och Tora Karlsson hade affären. Idag så syns det inte så mycket att det har varit en affär här. Men på gamla kort så kan man se affärsbyggnaden med de här gamla persilskyltarna och allt vad som tillhörde en genuin och äkta lanthandel. Och vi har en släkting till Tora som bor här idag. Och jag tror jag istället ska säga så här att det är byggmålaren. För det är väl där du är mest känd, idag. Och du övertog det här då, köpte det efter, nu ska du se, det blir alltså din pappas kusin, Maj och Sten som ägde det här. Maj och Sten Andersson. Ja, när kom du hit? Ja, vad blir det? Det är 16 år sedan som jag tog över eller köpte det här. Ja. Och du har gjort en del av de här? Ja, vi har rustat ganska mycket. Renoveringar? Ja, renoverat allt. Men huset i sig är ju nästan intakt. Det är ju då verandan och sen har man byggt farstukvisten där. Så det är väl det som har gjort. Annars har han i stort sett likadant inuti nu. Ja, butiksdelen är ju inte kvar. Ja, det är som vardagsrum. Och det här lilla, det fanns? Det fanns också. Det gamla också. Tvättstugan. Jaha. Tvättstuga och vebod var det. Ja. Så det fanns också likadant jordkällan och allt. Ja. Det andra uthuset som stod bakom där också fanns. Ja. Och så fanns det en bit upp i skogen här, men det har du inte brytt dig om att fortsätta med minkarna. Minkfarmen där, men de finns ju kvar. De ligger ihop sjunkna där uppe, så att man ser ju rester av det då. Ja, det vet jag ju att Allan hade minkar här. Mm. Och ja, det är väl vad som är att säga om det här. Mm. Man kan väl nämna det här också då med affärer, att det fanns ju då Högbergs där uppe i Åshyttan. Mm. Allan Karlssons här. Mm. Och så hade Högberg en affär i Södra Ås. Och så fanns ju vid vägskälet Gustav. Ja, precis. Hade en affär där. Det gick att ha fyra affärer. Mm. I den här relativt lilla byn. Ja, det är märkligt. På den tiden. Och idag så finns det inte en affär utan. Nej, det är ju inte det ens. Ja, tack för att du har för pratstunden. Ja, affärerna i Ås har vi ju varit vid här. Vi har då varit vid Västra Ås, Allan Karlssons. Och nu är vi vid Södra Ås. Och där Högberg hade affär. Och det får vi väl säga, Lennart, det här var väl den största utav affären? Ja, det var det ju då. Och var ju, kan man säga, en filial till den affär som låg uppe i Åshyttan. Och jag minns ju den här affären, jag minns en liten
en liten episod. Det var Nisse Johansson jobbade som springpojk åt alla. Och en vinter med häst och släde var jag med och vi skulle köra ner varor hit. Och nere vid vägen där när vi skulle svänga upp här så har Nisse för hög fart på hästen. Så släden välter. Och det värsta av alltihopa var det att vi hade väl en 4-5 kartonger med bakelser som hamnade ute på åkern här. Men det här var en livaktig affär. Då såg ju huset helt annorlunda ut också. Det var högre. Och det var affären i nedervåningen. Och sen var det ju bostäder på den andra. Sen blev det bostäder i hela det här huset, vad jag förstår. Ja, efteråt sedan. Och några som har bott här så var det ju Johan, vad hette han nu, Johan? Johan, ja man sa Johan i Beteshultet. Ja, det sa man om honom. De hade ju bott i Nya byn. Ja, just det. Ja. Tidigare, ja, tidigare. Så han bodde här. Sen bodde en familj Gärling. Gärlings bodde här tidigt. Och Edmund Eriksson bodde här. Och så bodde det en jag tror hon var fröken Olsson som jag minns. Som bodde i det här huset. Och långt före det så har det ju varit bebott. Bebott, ja. Men livaktig affärsrörelse var det här, ja, det var det, tror jag. Och här jobbade ju Sven Karlsson. Ja, just, och Gertrud Fritsson minns jag. Ja, Ingrid också. Fritsson är Lundell som hon heter idag, jobbade ju här. Och jag hade ytterligare några. Man minns inte alla. Nej, man kommer inte ihåg alla. De säger som Nils Parling i Finnbergs Lars Fylderår, det är synd att den inte minns. Nej, just det. Ja, det var denna affären. Lite om den historien. Jag minns inte när den lades ner, men det blev på 50-talet. När de flyttade upp till Ås antar jag väl att det var slut. Ja. Så det var 50-talet då, det var 50-tal, skulle jag tro. Skulle jag tro, ja. Det kanske tidigare, 40. Ja. Var slut av 40 i så fall. Ja, den här affären kom ju sen att hamna i vägskälet, kan man säga. Ja, det kan man säga, ja, visst. I norra Ås. Ja, nu har vi kommit till den fjärde affären, Lennart. Vi har ju stått här och pratat affärer. Och här var ju då Gustav Gustavsson och hans Emilia som drev den här affären. Och den kom ju sen att ha några ägare efter det, Rut Lindqvist drev affär här ett tag. Och sen så småningom så flyttade ju då Allan Högberg affären från Södra Ås och hit upp. Och det som vi ser här nu, det är ju då den, man säger, sista affärsbyggnaden. Men tidigare så låg ju här flera hus. Det var ju när Gustav, eller som han allmänt kallade Vägskära Gustav, bodde här. Då fanns det ju två hus på den här tomten. Och här fanns ju då också en ladugård som låg, man på bilden här ser att det går en gärdsgård där. Så ungefärligen där var ladugården. Och låg då med gaven, man säger, upp emot här. Och sen hade ju vägen en helt annan sträckning. Så att affären låg ju betydligt närmare vägen då än vad det här huset gör idag. Och så brann ju det sen här. Sen brann det huset, ja. Byggdes väl om? Ja, just, för då var det ju tvåvåningshus där. Ja. Och där, som sagt, där bodde ju Gustav, och där bodde ju också då hans son Stig Börje, som säkerligen många åsare känner igen. Kommer ni ihåg? Ja. Och sen gjordes ju den här affären om till
snabbköp, det var ju populärt. Ja, just det, var när Högberg hade övertaget. Ja, på den här tiden. Och ja, ni handlade väl här? Ja, vi handlade här uppe. Ja, för det var ju Allan Karlssons affär var väl nedlagd sen. Ja, som, det var nog. Ja. Ja, de blev det väl parallellt ett tag där, ja, men sen lades väl den ner. Och så blev det ju det att man handlade här, och affären hade ju fördelar. Ja, de hade ju väldigt bra sortiment för den tiden. Och när det här blev snabbköp, det finns ju en film som Åke Öhlén och jag kommenterar. Och där vill jag bara säga en sak, att det är en man som står där i en sportmössa som Åke och jag då inte kunde identifiera. Men jag kan tala om idag att det är Hjalmar Broström. Nu ska vi titta på filmen. Och så här såg det ut i den affären. Och här står Mina Pettersson och ska betala till Birgitta Arvidsson. Får pengar tillbaka också. Ja, det var tydligt. Ja, då handlar hon inte för så mycket förstås. Nej. Och där står Anton Mathisen. Och det är väl också Astrid som står där med. Där är Astrid. Ja. Och så kommer deras barn fram. Kjell och Synöve. Ja. Och där har vi Lillemor. Ja, vad heter hon igen? Ja, vad hette hon nu igen? Ingegärd Eriksson. Ja. Judith Persson. Med dotter. Den äldsta dottern var det. Och här har vi fru Granberg, skollärarfrun i oss. Och Sven Karlsson. Där demonstrerar han. Ska han lura på henne någonting förstås? Han kunde prata för varen. Verkligen. Ja. Och Edmund Erikssons fru var det där också. Ja, nu bjuder hon på kaffe där. Och det är Judith Persson som sitter där. Och det var Anna Eriksson som serverade kaffe, det sa vi kanske inte. Eller saft som barna dricker där med stor förtjusning. Och här är Granberg med dotter. Och sonen måste ju vara som sitter där. Och där har vi Inger Andersson och Elsie Jansson. Hon verkar hungrig. Ja. Allan Högberg och hans dräng. Ja. Skönt att det är ovarörande. Ja. Birgitta verkar villrådig vad hon skulle göra med den där koppen. Ja, men Anna vet vad hon ska göra. Hon ska servera kaffe. Ja. Sven Karlsson. Där är någon som vi har lite svårt att identifiera. Ja, jag känner henne inte. Det fanns tydligen glass där också. Ja, Ann-Marie Karlsson står och funderar över något. Där är fru Eriksson igen. Det är en person som ser lite villrådig ut, men vi vet inte vem det är. Nej. Här ska det köpas tidningar.
Och det här ser vi nacken på Kjell Mathisen. Ja, nu har det blivit höst. Och jag står i det man väl kan säga Ås bibelcentrum. Och även ett kulturcentrum, för bortanför där så hade vi ju skolan, och här är det då missionshuset som har tillhört baptistförsamlingen. Och det här byggdes någon gång i början på 1900-talet. Och här har ju några för gamla Åsbor kända personer verkat. Här var Ivar Karlsson verksam, han var församlingsmedlem. Och vaktmästare i många år här var ju Erik Pettersson. Och sen kom Simon och Nanny Jansson och flyttade hit. De kom då ifrån Solbacken och flyttade ner här. Och här var det ju en väldig aktivitet på den tiden det begav sig. Söndagsskola, här var det bönemöten flera gånger i veckan. Och de som då inte gick till missionshuset här, de kunde gå till nästan vägg i vägg så ligger Sion, där pingstförsamlingen höll till. Och jag sa vägg i vägg, det är inte en vägg emellan, men det är en väg emellan. Det är egentligen det enda som skiljer de här två. Och detta hus Sion, det byggdes av Hjalmar Andersson, som väl också får sägas vara en känd person för många, i varje fall utav de äldre Åsborna. Och där var det ju också en väldig aktivitet. Så förutom att det här är, kan man säga, ett bibelcentrum, så är det ju också ett folkrörelsecentrum. För alldeles intill de här båda lokalerna så ligger också Gotemplarlokalen i Ås, som där ju också bedrevs en livaktig verksamhet. Och den lokalen, det huset, ska vi också ta en liten titt på. Ja, här bakom mig nu så har vi IOGT-lokalen. Där logen 2743 Stålfast av IOGT höll till. Och jag tror att den här byggnaden är ungefärligen jämnårig med missionshuset någon gång vid 1900-talets början. Och här var ju en mycket, mycket livaktig verksamhet på den tiden som logen höll igång. Här hade man teaterverksamhet. Det var ju IOGT var ju en av de föreningar som verkligen gick i bräschen för folkbildning överhuvudtaget. Det var studiecirklar, det var teater, amatörteaterverksamhet, och inte minst viktigt, här fanns också ett bibliotek som jag tror hade en stor krets av låntagare på det här biblioteket. Och många av oss som har växt upp i trakten här omkring har varit medlemmar i logen 2743 Stålfast. Du har väl också varit medlem här, Åke? Ja, en gång, det en ja, gång det på världen. Ja, det stämmer det. Och, ja, jag skulle väl tro att du var väl med någon gång och sjöng här också. Ja, jag var med och spelade revy här. Jag sjöng en visa bland annat som Arthur Brandin hade skrivit om logen här. Det var ganska trevlig visa. Ja. Och den slog väldigt bra. Ja. Då hade han hela det här gänget då med logetemplar och sådana där. Då har han plockat ihop av de där, vad ska vi säga, de som satt på kyrkvallen. Ja. Kvick och så vidare. De här. Och Högbergsträngen sköter kassan, prästen, han är vår kaplan. Och älte över hela massan, det var Hugo Kvick från stan. Det minns jag.
Ja, en del sådana där saker. Sådana minnen fastnar, ja. Sen var det resande teatersällskap som kom hit och uppträdde i den här lilla lokalen. Men den sprängfylldes. Ja. Så att den här, det var ett kulturellt centrum, ja, på något, ja, sätt. Jo, det fanns ju den här föreningen Tespis i Örebro. Ja. De var, ja, ju ofta här och gästspelade. Ja. Och jag vet, jag hade förresten min allra första offentliga visafton. Hade jag i den här lokalen. Ja. Jag hade den då i samarbete med logen. För att testa hur det skulle gå. Det är ganska vågat att testa på en hemmapublik egentligen. Men, men det minns jag. Och det är ju samma här nu. Om vi talar om människor som fortfarande, i varje fall många av de äldre, minns. Du nämnde Arthur Brandin. Ja. Här var ju Tore Andersson med. Här var ju Martin Fritzson med. Och bröderna Karlsson, ja, ifrån Striberg. Allihopa då bröderna var med. Ja. Ingemar Lundell också. Ja, han var ju också med här. Och en del förblev ju logen trogen, ja, nykterhetsrörelsen trogen hela. Jo, när de skulle det var avläggande av det här nykterhetslöftet, det var ju en text då som de läste före då. Då var det Gunnar Johansson, hette han, även kallad Pinutta Gunnar ifrån Striberg. Han läste den här att man inte fick begagna vin, sprit eller likörer, läste han. Det var likörer, men likörer läste han det till. Så kan det gå. Ja. Jo då, så jag var med här ganska länge. Men så småningom så vet jag att jag föll väl för frestelsen. Så att jag får säga som han sa, jag blev ströken ur församlingen. Alltså. Ja, jo, men det gick nog så för en hel del som var medlemmar här. Men här bedrivs ju, vad jag förstår, fortfarande verksamhet, och lokalen används ju, man visar film här och den hyrs ut till olika fester, och jag undrar om det inte fortfarande finns en liten spillra kvar utav 2743 Stålfast. Ja, dessutom så är det väl så att de här IOGT, vad ska vi kalla dem för, klubbarna, de börjar på få en liten renässans. Ja, det var inte så länge sedan jag läste om just det här att ungdomen börjar på att gå tillbaka till det här. Man börjar se att det var bra det här som pågick. Ja. Och det var fostrande. Det, ja, var det. Ja. Måste man säga. Jag tänker, när vi står här så skymtar ju en väg som går ner här. I den där skylten med 30. För att anknyta till där vi var på missionshuset, så heter ju den här vägen Lägervägen. Och det har ju att göra med att under 40-talet var det väl som det här... Ja, sista hälften på 40-talet. Pågick. 45 eller något. Ja, så fanns ju här ett riksungdomsläger som Örebromissionen hade. Och då fanns ju bland annat en tältkyrka. Och den stod ju då en bit ner efter den här vägen. Och där fanns ju också det som man kallar för missionsgården. Där ju en gång i världen en trädgårdsmästare bodde. Jag tror han hette Johansson, den här trädgårdsmästaren. Och den gården är ju borta idag. Revs väl någon gång slutet på 50, början på 60-talet. Men då var det livaktigt här i Ås. Det var ju något hundratal ungdomar som var på det här lägret. Och det var ju också någonting som vi pojkar såg fram emot när det skulle komma. Vi var ju här nere och naturligtvis inte så mycket för att lyssna på Guds ord, som att snarare kanske falla för frestelsen, de vackra flickor som kunde vara med där. Men det var en händelse den där veckan eller 14 dagar som det här pågick. Jag kan berätta att här var den, såg jag, den
första negern i mitt liv. Ja. I verkligheten, ja. Han hette Bokange, den där. Och han kom då, det var någon missionär som hade honom med sig hit. Och han fick vittna då om när han blev frälst. Jag kommer ihåg, han hade filade tänder, så han såg ut som ett sågblad här i munnen. Spetsiga tänder. Han hette Bokange. Ja. Och det ska väl också nämnas att lägerchef här var ju också en legendarisk frikyrkoman, nämligen Ragnar Ragné, som väl var, ja, han var ju pastor, men jag tror han hade något med... Han var redaktör. Så. Han var redaktör också för det här. Det var en tidning som de gick ut. Ja. Jag ser att Staffan Götestams far var Freddy Götestam. Ja, han var också med här. Han var med här. Ja. Och så hade de ju en duktig violinist. Ja. Och så hade de en otrolig körledare här som hette Sandén. Det måste ju ha varit någon av de här Sandén-bröderna ifrån Kumla. Jaha. En av dem är väl domkyrkoorganist i Karlstad idag. Mm. Uno Sandén tror jag han heter. Mycket, mycket skicklig. Musiker är de allihopa, de här Sandénarna för övrigt. Men det var fart och det var fläkt över sången, det minns jag. För det lyssnade man ju speciellt på. Ja, Åke, vi står väl nästan vid en legendarisk plats. Ja, det kan man säga att man gör. Här i Åsvägskälet. Här har nog framförallt ungdomarna samlats sedan lång tid tillbaka. Ja. Det har de alla gånger gjort. Alltså, det var ju mötesplats det här för all ungdom i trakten omkring här. Ja. De som kom ifrån Striberg stannade här. Både på till- och återvägen ifrån Nora. Och de som bodde i Ås var ju bofasta här, kan man säga. Så att, nej, det, och Skofthyttan och de här. Det var en samlingsplats. Ja. Det kunde vara en 15-20 ungdomar här. Både flickor och grabbar. Ja. Och det är säkerligen då... De kanske lite äldre ungdomarna, för jag skulle tänka mig att här i vägskälet, när de skulle ut någonstans, så gick buteljen runt. Det gjorde man, tog sig färdknäppen. Ja då, det gjorde den. En annan sak som var vanlig också, det var på, för även vintern var man här, va? Ja. Och då kanske man inte kunde åka cykel, utan då skulle man ha bil och åka till Pershyttan eller någonstans på dans. Och den enda telefon som fanns då tillgänglig, det var vägskälet. Ja. Och då visste man att Gustav var inte god att tas med på lördagskvällen inte. Så då drog vi lott om vem som skulle gå in och låna telefon och ringa efter bil. Och det var förenat med, inte livsfara, men den kunde få en smäll på käften om det ville sig riktigt illa. Men det gjorde det inte. Och tidigare, ännu längre tillbaka, så körde väl Gustav själv? Tack. Ja, det gjorde han. Det gjorde han. En gång på värld. Och så låg några stora stenar här som vi satt på. Ja. Och pratade. Ja. Då hände det väl att en annan utav legenderna kom ut och ljög lite grann. Ja, du menar Herbert. Herbert, ja. Herbert Fiant, som han hette. Det är det enda människa som jag vet har hetat Fiant. Men han hette Herbert Fiant Olsson. Ja. Och då, han var ju en bland oss här. Han stod ju i mitten här och ljög om sina strapatser man har varit med på. När han luffade till England, landvägen, det ska ni veta, det var grejer det. Ja. För det var för flera miljoner år sedan som det hade landsförbindelse, men han gick dit ändå. Han var inte så väl orienterad. Nej. Hade Herbert varit med om allt han berättade, då hade han varit 1000 år. Alla gånger. Han var ju med Titanic också. Ja, då hoppade han i och simma till England, som han sa, när det började bubbla i horna. Jo, sen höll de på att lyfta här, vet du, med det där stenar, ja, vet, och bumla med sig här. Och likadant så mätte de hur grova de var över bröstet. Men då hade Herbert ett ärende in. Han var tvungen till in till Lotta, som han sa. Det var hushållerskan, Leontine. Men jag kommer tillbaka så. Då klädde han på sig en massa grejer, för stor väst och blus och allting. Och så kom jag, har ni mätt i sån? Nej, det var vi väntar på det. Ja, nu kan vi ta det här. Så. Vet, han gick ju så här med armar, vet du. För han hade då ett bröstomfång som var enormt. Vet du. Ja,
Ja, det var en färgstark. För just det där med styrka, han var ju dubbelmusklad. Ja. Han hade en här, var den kula här på muskeln. Och den gick här genom armen upp till skuldrorna på honom. Så här. Och det gjorde att han var dubbel så stark. Ja. Men han var stark. Han var stark, ja. Det var han. Det var inte bara... Det var inte bara jag såg honom mun på honom. Nej då. Jag såg honom i det skrähuset i Åsboberg där han tog faktiskt, han lyfte 100 kilo. Ett 50 kilo slog så här på armleden. Och så tog han ett och så rätade han ut. Det är inte många som gör. Nej. Men han höll ju på att träna igen. Ja, det gjorde han. Har du hört någonting om... Jag vet inte hur det var, men har du hört någonting om det möjligen var dans i det här vägskälet? Nej, det har jag inte hört, men jag skulle tro att det var det. Ja, det var det ju ofta att man samlades. Och det passade väl bra, det var någon som satt och gnällde med en fiol här uppe. Ja. Och fel på flämsen här och sådana som dansade här. Det skulle jag mycket väl till. Och hur det är idag så tror jag väl inte att det här är någon samlingsplats längre. Jag har inte, nej, inte märkt någonting utav det. Det är alldeles för enkelt för nutidens ungdom. Ja. Då skulle de ha någon popstjärna stå där vid skylten och sjunga. Ja. Då kanske det gick. Ja. Ja, det är synd att det inte går där för... Så du skulle kunna leva vidare även i modern tid. Det var dans bort i vägen i lördagsnatt. Ja. Och det var nog inte lätt att, eller svårt skulle jag säga, att få fram personer som passade in på Frödings beskrivning. Nej då, det var det inte. De fanns överallt här i byn. Mm. Ja, det här är lite nostalgi. Ja, det är det verkligen. Som vi har det här skulle vi kunna berätta mycket om en hel kväll. Ja. Vi kunna hålla på med det här. Man kan bara tänka det att om stenarna ligger ju inte kvar, men om husen här kunde berätta och gruset som ligger under den här asfalten vi står på. En del kanske inte är lämpligt för mänskliga öron, men... Nej, men hur det var så, vi har ju varit med här, både du och jag. Ja, det har vi varit. Roligt var det. Ja, det var jättekul. Jättekul. Och det är min... Ja, du, det var väldigt lite av historien omkring det. Åsgården. Åsa kasern. Pensionärshemmet. Ja, det är det vi har bakom oss. Alla de här namnen. Men historien, du åker ha tittat lite grann på det här och... Ja, det har jag gjort. Det har jag gjort. Och alltså för historien, när det här byggdes och så vidare, det vet jag ingenting om. Det här måste vara väldigt gammalt. Men Stribergsbolaget köpte det här utav en källarmästare Östlund i Nora för 25 000 riksdaler. Och det gjorde de 1873. Mycket pengar på den tiden. Det var en väldigt mycket pengar. Och sen i ordning ställde de det här. Men då, här skulle inte bedrivas annat än husdjurs skötsel kan man säga. De skulle ha kor här. Va? Därför att bolaget köpte detta för att producera mjölk till sina anställda. Och även naturligtvis bostad åt dem. Men i övrigt alltså så inget säd eller någonting sånt där, mer än till husbehov. Det var det enda. De fick ha en häst och två oxar. Så stod det i papperna. Ja, ja. Och här bodde det ju naturligtvis då, den var ju fullbelagd då. Vi hade väl gemensamt kök skulle jag tänka mig och sen var det väl ett rum, eller kanske två möjligen. 1893 sen så byggdes det om, för då var det ganska nerruttnat. Och sen, det här det var ju arbetarbostäder åt bolaget
så långt som vi minns tillbaka i alla fall. Ja. Sen på 50-talet var det nog, början på 50-talet, då inrättade man det här som ett hem för gruvarbetarenkor. Och det gjorde man då på flera platser, man gjorde likadant i Klackalerberg, herrgården där. Man gjorde det i Dalkarsberg också, för herrgården där. Så att bolaget såg om sina anställdas kvarlever kan man säga. Nej, men just änkorna hade ju ingenstans att ta vägen oftast. Och baktanken var väl det att de skulle ut ur de hus de bodde, för det skulle det väl vara familjer. Men tanken var ju trots allt god. Ja, det var det. Det var det. Inrättat. Och på det sättet så var det nog ganska långt fram som de hade. Där bodde så på det sättet. Ja. Sen de här andra byggnaderna som är uppförda här, det är ju kommun som byggde. Ja, jo, det byggdes. Ja. Jag vet inte om det kom i samband med att det blev pensionärsboende. Jo. Ja, det började ju kan man säga i och med att en del utav änkorna kom hit. Ja. Kan man säga att det, och sen kom det väl också an på, tror jag, att fattigården som de sa lades ner, va? Ja. Där du bodde? Ja, ett tag. Ja. Där du var. Ja. Jo, det var någon form av omflyttning. Jag hörde att man då, när det här var arbetarbostäder på 40-talet, så kallade man det här för Brahia. Ja, det har du rätt. Ja. Det har du rätt. Det var vad hette hon nu? Hilda Åsling, ja, som sa det en gång på världen. Ja. De bodde ju här. Ja, det gjorde de. Det är många som har bott här. Mm. Och man sa Brahia, inte Bahia som det stod. Nej, det var som det. Det var nog lite provinsiellt. Ja, ja. Kommer från Bahia. Hej. Ja. Nej, det ligger ju väldigt vackert. Det, ja, det gör det. Och på baksidan här, ja, så har man väl, ja, en utsikt över sjön. Man ser sjön, som Karlsson. Ja, just det. Det är lite tyskt över. Ser sjön. Lottastugan. Och det namnet har den utav att här har bott en kvinna med namnet Lotta. Jag borde ju vara lite bättre påläst, men efternamnet har fallit ur minnet. Men den som bodde sist i den här stugan, den sista boende här, det var en originell kvinna, Maja Kron, som var duktig på sitt sätt och arbetsam och strävsam. Hon hade bara ett stort handikapp, hon var nämligen stendöv. Men hon bodde här med sina katter. Och det är väl kanske de här katterna som de har lite roligt. För du, Lennart, du har en liten filmsnutt på Maja och när hon fördelar mat till de där katterna. Ja, som vi ska ta och titta på om en stund här. Ja. Jo, det finns ju en syrenbuske här och jag hade en sån här 8 mm kamera då och jag gömde mig i busken och då hade väl katten fångat en rätt stor råtta och då kom Maja ut och fick väl se det där. Men det fanns ju fler katter och i rättvisans skull så skulle ju bytet fördelas då. Och så hon tog den där råttan då och gick till huggkubben då och högg den där i bitar och sen delade hon till katterna det där. Och jag hade sån tur att jag stod i busken då och lyckas filma det där, så det finns ju på en smal film då. Ja. Och det där kunde du ju göra utan att bli upptäckt då? Ja, visst. I och med att hon var döv så. Ja. Ja, den ena som märkte väl något, det var katten. Ja. För han lyssnade. Han hörde väl hur det liksom surra lite i busken. Ja. Ja. Och sen tog du några bilder på Maja vid något tillfälle också. Ja, det stämmer. Jag satt vid fönstret. Ja, men då kom hon in till oss här då, där vi bodde. För det är ju bara på andra sidan vägen. Ja. Och då öppnade jag köksfönstret och stod och talade med Anna, min mamma då där ute. Och då hade jag ett tele då, så jag tog en serie bilder då av henne som jag har på Dia. Så de är rätt så bra. Ja, det är roligt att ha henne. Ja, visst är det.
hon finns väl kanske inte för evigt på så väldigt mycket bilder annars. Nej, det finns väl några svartvita av henne. Ja, ja det gör det. Men inte så många. Nej. Jag tror inte på färg. Nej. Ja, vi är i Västra Ås. Och nu efter den här filmen på Maja Kron så har vi väl rätt upp aptiten lite grann på tittarna. Och vi har vandrat in på gården här till ett hus som ju är ganska gammalt men har legat på annan plats och flyttat hit. Och det där kallades ju förr i tiden när jag var grabb här så sa man att det här var Karl Augusts ställe. Och du Lennart är väl förtrogen med den här gården för här har du sprungit som barn. Ja, vi flyttade hit på försommaren 1945 ifrån Larsåsen uppe i Kilsbergen. Och sen, ja, sen bodde jag väl här till, kan man säga, fram emot 70 när jag flyttade härifrån. Ja. Så du bodde här, du hade inte börjat skolan då än? Nej, nej. Kom hit, jag minns när ni kom hit därför att jag var 6 år gammal. Att Rut började i Ås här då. Ja, just det. Och då gick jag fortfarande kvar i skolan. Ja. Ja, jag började 46 då, ja. I skolan. Och din far, han var? Ja, han jobbade uppe i anrikningsverket. Han var i anrikningsverket i Åsberg. Ja. Ja. Men så var det lite jordbruk det här? Ja, det var lite jordbruk. Ja. Så vi hade 3 kor och ja, lite höns och gris. Ja, och sådär. Ja, det var... ni kunde ha så pass mycket som 3? Ja, det hade, 3 kor hade. 3 kor. Ja. Höns och, vad sa du, gris? Och. Ja, gris hade man. Och det hörde ju till. Det hörde till, ja. Ja, men den egna den det egna. Kom slaktare Lindén och grejade den sig när det var dags till jul. Ja, det gjorde han. Ja. Och den är kvar i släktägo här? Ja, just ja. Det är min syster, yngsta syster Ann-Britt och min svåger då, Nils Lovén, övertog den då, efter min mammas. Ja. Ja, de övertog den direkt. Ja, den har inte, den har inte varit... Nej, den har inte varit tom någon gång. Ur släkten sen kan man säga 45. Nej, inte sen 45, så nu fortsätter den. Ja. Ja. Och Karl August som vi nämnde här då, det var ju far till Allan Karlsson. Vi ska komma till honom om en liten stund. Ja, just vi ska prata lite affärer här nu i fortsättningen. För det låg en affär då alldeles intill här och vi kanske ska gå och titta på det huset. Ja, det kan vi göra. Ja, då vandrar vi iväg. Mm, ja. Ja, vilket man tror det eller inte så... har ju här funnits en affär en gång på värld. Vad sa du hon hette? Hon hette Henrietta Lundblad. Henrietta Lundblad, ja. Och det måste väl då vara en släkting till Lundblad som bodde här. Ja, just det. Som vi minns, han bodde ju här under han bodde, den tid du bodde. Nej, ja, visst. Omkring fem emot 50 innan han avled. Han bodde nog 5-6 år i alla fall. Ja. Och han hade ju... varit i Amerika, i Minnesota då. Kom väl tillbaka när depressionen blev då i början på 30-talet så kom han väl hem igen. Ja. Och jag minns Lundblad, det ska man väl kanske inte prata om, men han gjorde ju regelbundna besök hos Agda Johansson. Ja, det stämmer. Där här innan i skolan. Ja, där hade vi ju väldigt roligt åt vi elever. Och jag minns Pettersson tyckte väl inte om det där. Vi såg ju från skolsalen... såg man ju uppgången till där här innan. Ja, där innan Och då var det man viskade, du kommer Lundblad. Och alla tittade. Men det var en gemytlig man. Ja, det var en trevlig man. Ja, du sa han ordnade kaffekalas. Ja, vi hade kaffekalas här nere och där träffades gubbar och sen drog de historier här nere. Det var ju... ja, det var ju Allan Karlsson och Ivar Karlsson och Karl Brandin var där. Och, det var många gubbar där. Ja. Och bland skräddaren var där uppifrån Ås. Han hette väl Israelsson eller någonting. En liten farbror. Ja, du skräddaren. Det var en liten farbror. Så det då drog det. Ja, och sen efter Lundblad sen så kom ju Ture Karlsson som bodde i norra Ås att äga det här ett tag. Ja, just han köpte det. Ja, och sen blev det ytterligare några ägare. Till det här. Och nu är ju huset ombyggt. Väldeliga. Sen den tiden. Ja, du nämnde med på det här kaffekalaset var Allan Karlsson. Ja, det stämmer. Tänk om vi skulle ta och
gå dit och se. Ja, han var ju också affärsman. Om han har affären kvar, men det har han väl inte längre. Det har han väl inte. Nej, jag kan inte tänka det. Men vi gör ett besök där, får vi se. Det gör vi, ja. Vi vandrar iväg. Ja, nu har vi kommit fram till Åshyttan. Stamhemmanet för den här bygden. Och här kan man väl tala om anor, Åke. Ja, det kan man verkligen göra. Det här huset är nog, skulle jag tro, från slutet på 1500-talet, 1600-talet. Alltså kanske inte det här huset direkt, men platsen. Och Åshyttan, det är ju Åshyttan här nere som har gett namn åt det här. Ja. Och så har det blivit då en hel by. Och här har bergsmän bott och här har bergsmän. Här har bergsmän och här har framförallt de anställda till bergsmännen då, hyttdrängar och gruvdrängar och vad det kan vara för någonting, så har de ju haft sin utkomst på torpen runt omkring här. Ja. Och här minns vi ju själva från vår barndom. Här var vi och köpte mjölk hos Harald Eriksson som brukade Åshyttan. Sista brukaren. Och sen var det ju sonen Karl-Åke som tog vid. Och nu är det hans fru Gunni som bor här. Ska vi gå och se om Gunni är hemma? Det tycker jag. Ja, verkligen. Vi gör. Ja. Hej! Välkomna! Välkomna! Ja, vad roligt att komma hit ett tag igen. Är det bergsmansfrun det här? Det är bergsmansfrun, ja, ja, visst det är det. Det låter höra. Ja. Och känner sig inte så gammal, vet ni. Nej. Nej. Ja. Ska vi slå oss? Sätta oss här kanske? Ja, det kan vi göra. Prata lite grann om. Ja, visst. Om det hela. Ja, det står glad midsommar här på den här vackra blombuketten. Och idag så är det den 26 juni. Det är egentligen dagen efter den gamla midsommardagen innan de började ändra på det här. Och då kan man fråga Gunni, var du midsommarbrud? Nej, det var du inte. Nej, det var jag inte. Nej. Det var kallt då, fast inte så kallt, för det var... Nej. Lite snö, ja. Det var det då i mars, ja. Men annars så, och nu regnade ju midsommar, så ja, att det, ja. Du flyttade, det så... när flyttade du och Kalle hit? Vi flyttade hit 1966, ja. Började jag rusta här då 65, ja. Gjorde vi. Mm. Och då bodde ju Harald kvar här, ja. Ja. Och men då hade han 3-4 kossor. Ja, han hade lite mjölkunder. Han hade jordbruket kvar. Ja, det hade han. Fram till? Till, ja, vad ska vi säga? Till, vi flyttade ju ner 66. Och svärmor gick ju bort. Hon gick bort 59. Så 60 tog han bort djuren sen. Ja. 61 någonting. Mm. Och sen så har, sen drevs det inget. Nej, sen drevs det. Jordbruk, sen blev det... Sen blev det bara hö, ja. Som vi tog bort. Och jorden den arrenderades ut sen. Det gjorde det. Hade han inte ens hästen kvar? Nej, då hade han inte häst kvar. Utan det var bara... Ja, det var bara han var ju annars oskiljaktig. Ja, Flora, ja, hette alla, ja, hästen. Jag har bild på den här inne. Ja, det förstår jag. Det förstår jag. Det var hans älsklingar. Mm. Ja, han drev ju, kan man säga, jordbruket på ett gammalt... sett med häst, och det kom ingen traktor hit förrän Kalle kom hit. Det blev så. Den ungdomliga yran tog hit traktorn. Då fick det inte gå och smacka efter några djur, inte, utan då var det motorn, bensin. Då blev det moderniserat. Ja, visst. Ja, Harald hade ju väldigt mycket körslor åt bolaget.
Det skulle köras grus och det skulle köras allt möjligt. Och jag kommer ihåg, jag bodde ju inte långt härifrån. Nej. På vintern när han kommer med den här träplogen. Ja, just. Och det var så mycket snö så den han åkte över så här istället. Det var det. Och då åkte han ju runt Nya byn, Solbacken. Ja. Och det var en riktig backe där uppe där posten skulle åka runt. Jag kallar Anders plogen för strykjärnet. Precis. Det strök lite sen. Mm. Jo, han körde ju den upp hos oss också där. Ja, det gjorde han ju. Han hade ju Åsboberg. Och som jag har sett i papper nu så jag tror nästan att det höll på långt neråt Plåthammars bro någonstans det körde med plog. Det var ju då det var ju ett plogblad som hade vissa sträckor. Stämmer det? Ja. Sen hade han aldrig vintermössa på sig. Nej. Han hade alltid hatt om det sen var 40 grader. Ja, det var det ju inte, men nej. 30 närmare var det. Han skulle alltid ha hatt på sig. Han skulle vara kar för sin hatt. Ja, det var så. När vi talar om Harald här och så tänker jag ju också på det här när det var söndag här på Åshyttan. Då var det verkligen söndag. Det gjordes de sysslor som skulle, de mjölkade kossorna på morgonen. Och de mätte upp mjölken så att vi fick hämta den här. Men sen var det söndag, då satt Harald finklädd inne på kökssoffan och som Ove Törnqvist säger rökte köksna cigarr. Och pratade ju gärna. Och då hade han ju tid att verkligen tala med dem. Har du något speciellt minne utav Harald? Nej, inte något särskilt som jag kan komma på just nu. Utan det som du säger, när han satt på kvällen med rak spegeln vid köksbordet. Och med rak tvålen och sen gjorde sig fin och sen cigarren då. Det kom jag ju ihåg. Mm. Det var ju något speciellt. Mm. Och sen det här med snöplogen och det. Annars så var det ju inget särskilt. Nej. För sen var han ju till åren så att vi hade ju honom här ifrån. Vi flyttade ner då 66 till han gick bort 72 och då var han ju 75 år gammal. Så att, Sen när ni flyttade hit den, då gjorde ni för mig en rätt omfattande renovering. Det gjorde vi ju, Eller inte rätt omfattande, ni gjorde en omfattande. Ja, för vi tyckte var nästan huset höll på att ramla ihop så att det var ingen idé. Men vi bor fortfarande efter så många år så att, nej det har gått. Men då var det ju så att då fick ni inte heller göra. Som vi ville, nej. Då hade vi en arkitekt som såg till hur vi skulle bete oss med allt det gamla. Fönster och dörrar och golv och, som skulle vara kvar. Det är de gamla husen, de ska ju bevara. Är det K-märkt? Nej, det är det inte. Det är det inte. Nej, det är det inte. Men det var ju noga ändå. Ja. Med sånt. Så att, det är ju då några år sedan renoveringen gjordes, men ska vi ta och gå in och se hur det ser ut. Hur det ser ut i ett sånt här gammalt Bergmans hus. Ni är välkomna in och titta på det. Det ska bli roligt. Nu är vi inne, Nils. Ja. Varsågod. Jaha. Ska du ta dig här har ladugårdsstövlarna? Om jag hade några stövlar. Ja. Här tog de av sig när de kom från ladugården. Från ladugården, ja. Det är nog många och sen, stövlar som har tagits av det. Det har det varit här. Men varsågoda. Och så gick man in här. Du sa här, Gunni, att det här såg inte riktigt ut så här. Nej. Före innan ni renoverade. Här var det väldigt smalt, vet du. Här var det ju en stor mur som gick ut. Ja. Och sen har jag ju in i köket här så de hade ugn så de kunde steka sitt bröd i. Ja. Så det var ju väldigt smalt här. Och sen här var ju mjölkkammaren som de hade då. Och sen om vi kommer in i köket här. Så har jag ju kvar en soffa i alla fall som vi hade här i köket när mjölkkunderna kom. Ja.
Och stod även en här borta där jag har mitt kylskåp nu. Mm. Och där i första ritningen var det dörr ut så. Ja, och man gick ut där. Där gick man ut allra först. Ja. Och när vi flyttade in här då var det farstu här. Och sen in och här var det vad heter det? Diskbänk med en den här pump som ja. Vi fick upp vatten. Ja. Handpump ja var det. Och sen dörren var in till rummet där som de hade till sovrum då. Det vill jag minnas. Så de använde ju bara det här ja. Köket och sen rummet. Ja. Jo, jag minns ju att man kom in där då. Så det var ju där i det där hörnet som Harald satt och rökte sin cigarr. Mm. Och det vill jag minnas att det stod någon stor koppartunna med vatten. Ja, men den har vi inte kvar. Den var alldeles innanför, i hörnet, innanför ja. Dörren ja, där. Ja, precis. Ja. Och sen var det ju en av de första Husqvarna spisarna här då. Men den ja. Tog vi ju bort då när vi ja. Rustade. Och det var ju synd därför att... Men då var det ju inte så modern som det är nu. Nej. Det har både vedspis och vanlig spis. Och sen ovanför där var ju lucka in då till den där ugnen ja. Då. Ja. Man var ju så ung när... Jag tänker mina egna minnen, men den måste jag ha funnit här, den där ugnen då. Ja, på. Det gjorde den. Den fanns ju ända till ni renoverade. Ja, till Rösta, ja. Det ja. Gjorde den. Och sen alla kopparsaker, har ni väl haft till spisen där. Ja. Ja, då har vi flyttat oss in i den gamla salen. Och här är ju ett gammalt möblemang. Som väl är ja. Kvar då från... Den är nog troligen kvar sedan Hans Hansson som var första... Var ingift i Eriksson då. Ja, ja. Och sen har det ju gått i Erikssonsläkten ja. Hela tiden. Så troligen har det här varit ända sedan dess. Ja. Och Hans Hansson då rör vi oss om 1850 kom han hit då och ja. Gjorde om lite 1870. Och där har jag lite här i de här böckerna som står där om Hans Hansson. Hur han har varit lite i... hittar jag inte den, men det står ju om alla de här gamla Åsboberg i Malm. Carl Larsson, ja. Åshyttan. Där står det Hans Hansson. Där står det enligt överenskommande om ett konstvaktning. Jag tror Åke får hjälpa mig att läsa. Jag är expert i gruvan står det. Ja. Jag inte det. Enligt överenskommelse dagen. Och ja, det står akkord. Ja, akkord är det. Med konstvaktning för år. Och sen ska det stå någonting va. Mm. För skjutning i gruvan 12 öre. Mm. Det var 60 han fick det. Mm. 4 dagar rappning vid Åshyttan 4. Mm. För drängen Anders 1. Och drickspengar för skjutning i gruvan 3. Mm. Tror du? Var... Riksdaler, riksmynt 80. Jaha, vilket år var det här? 1860 i maj. Jaha. Åshyttan den 25 november. Mm. Ja, när vi står och tittar i gamla böcker här, Åke, du har någon anteckning? Ja, jag har en anteckning som ifrån ett styrelseprotokoll från den 12 november 1873. Och det handlar just här en passus om gruvfogden Hans Hansson här. Och jag ska läsa precis som det står i den där protokollsboken. Som herr ombudsmannen tillkännagav de tvenne män byggmästaren Samuel Olsson vid Svartberget och gruvfogden Hans Hansson vid Åshyttan efter att hava den förre i 27 år och den senare i 33 år tillhört bolagets tjänstepersonal och nu kommer att lämna sina befattningar. Och herr ombudsmannen tillika ansåg sig böra förorda att dessa män tilldelas något bevis på bolagets erkännande
av deras långvariga och trogna tjänst, under vilken de jämväl visat nit och skicklighet i yrket, och så beslöt bolaget att efter stämmans slut skulle åt vardera av nämnde personer överlämna en silverbägare med inskription, under betygande av bolagets tillfredsställelse med deras trohet och tacksamhet för deras nit, varjämte de skulle till deltagande i den gemensamma festmiddagen inbjudas. Det var 1873. Ja. Och den där silverbägaren, den måste ju finnas i släkt. Ingen aning om det. Men nu vet du att det finns, ja, en. Så får jag forska. Nu får du söka efter den. Ja, det får jag göra. Ja, någonstans måste den ju finnas. Ja. För det står på ett ställe att det är en pokal, så det är inte någon liten. Nej, nej, det kan inte vara det här, för det är inga pokaler. Det är någon... Nej. Nej, det här är väl inte... Det är en sockerskål där borta. Ja, just det. Ja, men, just som det, men det är ju vaser. Nej, jag har inte sett någon här. Nej, det är verkligt fint skrivet det här. Ja, det var det. Det är det. Jag har inte hört någon av det. Ja. Ja, ska vi... vandra vidare. Ska vi fortsätta och titta någonting? Det kan vi göra. Ja, vi har ju en sak här. Har vi fått någon bild på den här spegeln? Ja, nu har vi en bild. Så. Det här är ju en gammal sak. Som jag vet, en person som vid något tillfälle sa det att hon tyckte att det var så konstigt på åsittarna att de har hängt upp en spräckt spegel på väggen. Mm. Det är det som är det. Det var så. Det är det som visar. Inte så hela då. Nej, det visar ju att den är gammal. Ja. Ta och gå upp och titta lite på vinden och se här. Vad fint det gjorde för. Ja. Med handkraft, med trol och näver. Upp i taket där. Där är det ju så att det bygger ju fåglar under tegelpannor. Så att det vill ju gärna bli skräp neråt här, men det får man ta bort. För det här använder vi ju inte till någonting mer än till att ta in lite grejer som man inte behöver precis. Ja, det är förråds. Ja, utrymme. Men man tänker så här, med yxor och handkraft så har man byggt på här och bilat de här. Det är ett utrymme som kunde göra mycket fint utav. Ja, jag såg till och med här att det fanns märken eller isolatorer små där uppe efter de gamla HVG-ledningarna. Mm. Och så mitt i alltihopa tronar ett gammalt dragspel. Det där hittade du, sa du? Det har jag hittat uppe på Sädesmagasinet. Som jag har ställt upp här på vinden. Som vi måste ha alla grejer på då. För att inte bli förstört. Det ser ut att vara lite till åren kommit. Ja, prova för att se. Du kan, kan det vara någon dräng här på sig. Utan som har haft det här. Säkert är det. Så längt undan nu. Ja. Det låter redan. Det låter mer som ett gammalt ånglok. En BVJ. Ja, då har vi vandrat runt här och sett oss omkring. Fått en pratstund. Och det var mycket intressant. Ja, trevligt. Du får visa lite grann i alla fall. Ja, tack själv. Sköt om det här i fortsättningen. Ja, får försöka. Kommer vi tillbaka om 25 år? Ja, då får vi se hur det ser ut då. Och för oss så är det att vandra vidare till nästa objekt. Nästa objekt, ja. Ja, nu är vi vid Högbergs gamla affär i Åshyttan. Och den här affären, den drevs en gång på världen utav Amanda Fransson. Och sen så övertogs den utav Amanda Franssons bror Napoleon Högberg. Och sen så drev Napoleons änka Fanny Högberg affären här.
Sen övertog sonen Allan den och drev den här affären till någon gång fram på 1950-talet. Då han flyttade sin verksamhet till Ringshyttan och startade affären där. Och här har vi väl handlat en hel del, både du och jag. Jo, det har man gjort. Det var ju den enda affären som vi hade att gå till, så var det ju den här. Ja. Sen var det, ja det är klart att det fanns ju Stryberg också, men det här var den närmaste affären som vi hade. Ja. Och här var det ju då Allan som skötte det mesta när Fanny blev sjuk sen. Tillsammans med Sven. Ja, och så var det ju någon flicka. Ja, det var det. Men anställd. Det var så var det bara Allan och Sven som skötte det. Ja. Och sen hade de väl någon som körde ut varorna med häst. Ja, jo det var ju några. Ja, de hade häst här också. Ja. Körde och det var långa turer ända upp till Bällsjöbo. Där fick de dra iväg med torvströ och andra varor. Och jag vet som skolgrabb, jag körde ut varor här med paketcykel. Jo, den här hästen, den lånade min far när de skulle köra en hemby och sånt där. Och han var inte alls så där särskilt snabb av sig, den där hästen inte. Han var med andra ord trög. Ja. Men i skogen var han duktig. Ja. Men på vägen gick det inte så fort. Nej. För då var han van vid att han skulle gå där och knalla ut. Det tog, vi hade tid på sig. Så det... Ja, jo, men springgrabbarna tog väl inte någon. Nej, det var hade ingen brott. Trav inte, det var det absolut inte. Nej, så här hade, har man varit många ja. Gånger. Och vi kan väl säga det att sedan så, när det upphörde som affär här så hyrdes det ut. Under ett antal år och sen köpte ju Anders Håberg det här och flyttade hit och bodde här. Och nu har det gått tillbaka i Högbergs ägo. Nu är det Allans dotter Ann som bor här. Och det är väl vad vi hade att säga om det här. Ja, vet du någonting när den här affären byggdes? Nej, jag vet inte, inte exakt när det här kom till och inte säker på om här har varit någonting annat för innan det blev affär. Om huset möjligen kan vara äldre. Jag vet inte någonting. Det tidigaste jag har sett om den är ju i samband med det här mordet som vi gick där uppe. Ja. Och det var ju 1900. Ja. För då var det ju någon, heter han Törnqvist eller någonting sånt där som ja. Hade affärer. Ja. Sen kom ju Amanda Fransson så, ja. Som jag sa här. Ja. Och det är så långt jag minns att det var Amanda som, hon kom ju sen till Ringshyttan också och startade affär. Och vi kanske ska nämna också att namnet på det här stället är Kärnatorpet. Ja, när man går vidare förbi Högbergs affär och fortsätter vägen ner så kommer man över den här bron och så går man över Åshyttebäcken som ringlar sig fram här. Och den här bäcken på den tiden som jag bodde här och som Åke bodde här och vi gick i skolan, då metar vi en hel del här. Det gjorde vi. Det var små abborrar här. Ja, och en och annan gädda kunde man. Ja, det kunde det bli. Kunde man få. Jag tror till och med att det är snara någon gädda i det här, in i det här krattet. Som ja, ja, och sen framförallt så fanns det ju kräfter här och det hade man ju en liten bit man kunde ta på. Ja, det hade ju inte jag ta på. Du hade ju mark här. Ja, och det fanns gott om kräfter då. Mycket gott. Det jag vet, vi fick några tjåg på kräftkvällen. Och då tog man ju ordentliga kräfter på den. Ja, ja. Inte några sådana där räk, storlek på. Nej, nej, de kastade sig ofta tillbaka. Men det togs ju på båda sidor här då. Det räckte till åt alla. Ja,
Och det underliga var att den som ägde marken på den sidan då, om vi tittar på höger sida här, han fiskade på vänster sida. Och den som hade marken på vänster sida, han fiskade på höger sida. Ja. För det var alltid bästa betet på andra sidan, ja, staketet. Ja. Och så var det hela bäcken ner. Ja, för jag hade ju sen längre ner här i Kräftland, och då hade jag ju Karl-Åke Eriksson då som på andra sidan. Och vi fiskade på varsin sida. Mm. Jag på hans och hans på min. Så strängt taget så tjuvfiskar vi allihopa. Ja, det gjorde man. Kollektivt tjuvfiske. Ja. Och sen, jag frågar ni om inte det roligaste egentligen var just att fiska de här kräftor. Jo. Men det är klart det är gott att äta dem också. Ja, men just att gå här och smita med en hov, det är fint. Så. Ja. Och grejer. Ja, det var tider. Sen badade man där uppe. Ja. Det var... Ja, det var allmänt badande. Ja, ja, det var det. De som bodde i trakten där, ja, runt, de var här nere och badade. Det var mycket. Och jag, en gång för lite längre sen, jag har för mig, det får vi vara reda på när vi pratar med Karlsson sen, att man hade planer på att utnyttja något fall som fanns här. Alltså det behövdes inte så förfärligt mycket. Ja. Jag vet inte om det är riktigt. Men, men det får vi höra lite, ja, lite längre fram. Det är ju, den här bäcken är ju i fortsättningen så, och även norröver här så är den ju energikällan för allt industriellt arbete i, ja, den här trakten. Både och den, Ringshyttan och Åshyttan. Ja, och den var nog mer utnyttjad än vad vi kanske idag tänker på. Oh. Det får vi reda på när vi kommer lite längre, ja, ner. Ja, där finns det de som vet. Ja. Verkligen. Huset som vi ser här, där har jag bott under ett antal år. Vi kom hit lagom till jag skulle börja skolan. Det var 1939. Och sen bodde ju mina föräldrar kvar här. Och huset såldes, jag vill minnas, det var 1980. Och nuvarande ägaren har ju då byggt om det lite granna, och min far byggde också om det här. Men huset byggdes, jag har inte det exakta byggåret i huvudet. Men det var min farfar som byggde det här någon gång på 1920-talet. Och det är avsöndrat då ifrån fastigheten Fallet 1 som ligger en bit upp här, och en del av husen som ligger här heter också Fallet. Det vi hade, det hette Tomtebo, det tyckte min farfar det skulle heta, men de övriga två här heter Fallet. Men nu har vi ju kommit till vägs ände här. Tidigare så fortsatte ju vägen förbi här, va? Ja. Man gick förbi och så gick man över järnvägen som gick här uppe. Och så var det en trappa upp och så kom man till de tre... Har vägen blivit flyttad åt vänster sida? Jag känner inte alls igen mig från den tiden sprang här. Den är tydligen helt borttagen, den väg som gick. Ja, det var en liten byggnad som låg här nere som min farfar hade som verkstad. Han sysslade med lite smide och gjorde grindar och utsmyckningar. Och han gjorde plåtkaminer och han sysslade med lite av varje. Äggsläckningsmaskiner gjorde han som drevs med fotogen. Så han var en uppfinningsrik man. Men det var en gammal smedsläkt i honom ifrån Värmland egentligen. Nej, så det här, alltså det så här får jag inte alls minne av att det såg ut. Va? För att det är ju, ja, det är ju sen någon gång slutet på 30-talet som man gick här sista gången, eller 40-talet. Ja, och det här har ju troligen varit en kulle då, därför att om man tänker sig järnvägen så skär ju den igenom, eller skar igenom här. Ja. När den gick, sen är det utplanat längre upp mot Kärnafallet och ner mot Högtorp och dammen här.